tillägnad till alla arbetslösa lösdrivare där ute, till alla småbäcknare, alla som riskerar skinnet för lösören, alla som vill ha något mer av livet. Dags att börja tänka utanför lådan. Jag levde i en ständig vinter där allt var kallt och mulet. Jag kunde inte ens få tillträde till hamsterhjulet. Allting sög, jag såg aldrig skönheten i livet när jag tampades med arbetslösheten. Rena förnedringen och det hela gör mig svagare. Jag sket i förmedlingen, blev min egen företagare. Började utveckla min affärsidé när jag tog en titt på kyrkogården här bredvid. Klia mig i huvudet, känner mig uppfinningsrik när jag insåg slöseriet med ruttnande lik. Biologiska restprodukter som i onödan förfaras. Som att låta udda så känsliga lyssnare förvarnas. Folk dör i överflöd, de kanske behöver lever. Folk som är desperata och har förmögenheter. Så ge mig en lönesedel, min service är lös och ledig. Istället för att sitta i en kö med döden bredvid. Från småbarn på vift, hemlösa och gamla knarkare. Varje människa har värde, speciellt på svarta marknader. Spenderar mina dagar bakom datorer på jakt efter ofrivilliga organdonatorer. Från avdankade horor, hemlösa och gamla knarkare. Varje människa har värde, speciellt på svarta marknader. Jag letar på gatan med spana metoder och jakt efter ofrivilliga organdonationer. Med tiden blev jag sakkunnig i gravplundring, men kom underfund med att min plan var dum och bra flummig. En tid efter jordfästning, jag ofta liken stelnade. Förruttnelsen snabb och de flesta blir kremerade. Fanns alltid en chans att man skulle bli påkommen av någon nattlig vandrare på kyrkogårdsgången. Det är inte som årsgången med gamla viner, för biologisk vävnad förmultar snabbt med tiden. Det är kruxet, men Rom byggdes inte över en natt. Klart man får räkna med bakslag när man söker sin skatt. Så istället för att gå suspekt och vandra på kvällen, bestämde jag mig för att ändra på marknadsmodellen. Kvaliteten var ofta ganska sketen. Kundkretsen ställde allt högre krav. Som en risk att förlora där jag försörjdes av, tänkte jag på borttappade personer och det stora mörkertal. Folk som ingen saknar, det finns ju en skara. Socialt missanpassade, dårar och sinnessvaga. Risken med skallgång och polis är minimala när det gäller flyktingar i vårt land som är illegala. Det prima vara, tjockisar i kontaktannonser. Kan jag solvåra med choklad och vackra blomster? Skulle jag bli påkommen, skulle jag kallas monster. Men för att lyckas i gamet, här har du alla konster. Från småbarn på vift, hemlösa och gamla knarkare. Varje människa har värde, speciellt på svarta marknader. Spenderar mina dagar bakom datorer på jakt efter ofrivilliga organdonatorer. Från avdankade horor, hemlösa och gamla knarkare. Varje människa har värde, speciellt på svarta marknader. Jag letar på gatan med spana metoder på jakt efter ofrivilliga organdonationer. Hallå, kan vi have your liver? You know, it's reddish brown. It's sort of I know what it is, but I'm using it. Come on, sir, don't mug us about. What's it then? A liver on his can. Need we say more? No. I can't do it now. In the event of death. No one who's ever had their liver taken out by us has survived. Just lie there, so it won't take a minute.